2. Kör! Logisk ledningen 1 Shaggy. Genast luckan ner till 2 Elias Donatello. Där bakom 3 Dine S som tredje. Upp som fjärde 4 Hages Henry. 5 Mormors Dusina som femte. Avslutar det hela, det gör 6 Grinds Krösa Maja. 2 varv till mål för ledare 1 Shaggy som har lucka till 2 Elias Donatello. Där bakom hittas 3 Dine S. Jättelucka finns ner till 4 Hages Henry. Provar nu i andra spår, det gör 6 Grinds Krösa Maja. Har snett invändigt om sig 5 Mormors Dusina. Där har vi fältet fortsatt med 1 Shaggy i ledning. Luckan finns ner till konkurrenterna. Galopp kort sådan för 2 Elias Donatello som befinner sig som tvåa. Hittar benen snabbt och ger ryggen till 3 Dine S. Lucka i sin tur ner till 4 Hages Henry. Sedan följer i sin tur nu som femte häst 6 Grinds Krösa Maja. 5 Mormors Dusina avslutar fältet. 1 Shaggy alldeles strax upp mot 500 meters passering. Provar att närma sig bakifrån. Det gör 2 Elias Donatello. Som har hämtat in några metrar, gör detta före 3 Dine S som befinner sig som trea. Lucka finns ner till 4 Hages Henry. 500 meter klockas, gör detta till 2.29. Detta med 1 Shaggy i ledningen, närkontakt nu för 2 Elias Donatello. Som befinner sig i kloss i ledarryggen, gör detta före 3 Dine S som befinner sig där bakom som tredje. Med där bakom även 4 Hages Henry samtidigt som 2 Elias Donatello tar över ledningen. Gör detta före 1 Shaggy, där bakom 3 Dine S. Gott gående via spåren lägger ner 6 Grinds Krösa Maja som kommer snabbt via andra spår. Inmen ett läge fortsatt för 4 Hages Henry, Lucke i sin tur ner till 5 Mormors Dusina. Där framme så är det 2 Elias Donatello som provar att skaka av sina konkurrenter. Med där bakom som 2, 1 Shaggy, 3 Dine S. Uppe som fjärde längre ner 6 Grinds Krösa Maja. Ger ryggen till 4 Hages Henry. Längre ner i fältet hittas även 5 Mormors Dusina. 2 Elias Donatello alldeles strax upp mot 1000 meter. 1 Shaggy befinner sig där bakom. Med som tredje hittas 3 Dine S. Gott gåendes längre ner 6 Grinds Krösa Maja. Ekipagen upp mot 1000 meters passering. Klocka varvet gör vi till en kilometer som ligger i krakterna kring 2.18,5. 2 Elias Donatello. Vilma Järnberg har anledningen. När de snart har målgångsvarvet kvar. Lucka skapas till 1 Shaggy. Med där bakom nu vid andra spår 3 Dine S. Följer det bakom. Det gör en gottgående 6 Grinds Krösa Maja. Som befinner sig som fjärde. Börjar få närkontakt med ledartrion. Där bakom som femte hittas 5 Hages Henry. Lucka uppenbara sig för 5 Mormors Dusina. Ekipagen ute på slutrundan, 2 Elias Donatello har fortsatt annan ledning. Följer nu som tvåa, det gör 3 Dine S, 1 Shaggy som tredje. Närmar sig gottgående tillbaka om, det gör 6 Grinds Krösa Maja som är provat att få nära kontakt. Har med sig 4 Hages Henry i ryggen. Avslutar fältet, gör 5 Mormors Dusina. Men det är dock en bra bit fram till 2 Elias Donatello som fortsatt annan ledningen. Luckan finns ner till 3 Dine S. Följer det bakom som tredje, det gör 1 Shaggy, sedan som fjärde 6 Grinds Krösa Maja. Där bakom som femte hittas även 4 Hages Henry, jätteluckan finns ner till 5 Mormors Dusina. Där har vi fortsatt fältet med 2 Elias Donatello i ledningen. Provar att närma sig bakom, det gör 3 Dine S. Lucka skapas ner till 1 Shaggy. Provar i andra spår längre ner, det gör nu 4 Hages Henry. Som avancerar sin väg fram och tar invändigt om sig 6 Grinds Krösa Maja. Avslutar med lucka, det gör 5 Mormors Dusina. Men det är en duo som provar att sticka undan. Galopp på invändigt längre ner för 1 Shaggy. Ny 3 då med 4 Hages Henry som tar upp jakten på ledarduon som nu går in i slutsvängen. 2 Elias Donatello före 3 Dine S. Följer det bakom nu som ny 3, det gör 4 Hages Henry. 6 Grinds Krösa Maja provar då via spåren. Invändigt läge hittas för 1 Shaggy. Luckan ner till 5 Mormors Dusina. Leder du honom stuck i undan. 2 Elias Donatello före 3 Dine S som provat upp jakten bakom. Ekipagen är i mitten av slutsvängen. I andra spår längre ner 6 Grinds Krösa Maja. 4 Hages Henry förbörjar att försvara tredje platsen. Med bakom även 1 Shaggy. Men ekipagen kommer nu in för upplopp. Det är 2 Elias Donatello som handlar ledningen före 3 Dine S. Provar i andra spår längre ner. Det gör 6 Grinds Krösa Maja. 4 Hages Henry finns invändigt. 2 Elias Donatello. Ekipagen har nu 140 meter kvar till mål. 2 Elias Donatello före 3 Dine S där bakom. I andra spår längre ner 6 Grinds Krösa Maja. Som får kämpa om tredje platsen. Leder du bara en stuck i undan. 2 Elias Donatello före 3 Dine S som finns med där bakom. Som 2 Elias Donatello. Vilma Jernberg.